Hallå, hallå! Lekarius här. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani. Och idag här är mitt jävla fina hus. Jag är mycket nöjd med hur detta blev. Åh, om ni inte har sett min short. Kolla här vad lustigt när jag ska... Åh, det här måste jag visa först. Jag har varit nere och minat här liksom. Jag har varit nere och minat. Fan, det är 170 block upp. Fan, det kommer ta flera minuter att gå den här stegen. Vad jobbigt. Ja. No biggie liksom. För jag har den här då. Som går ungefär 4 gånger snabbare än stege. Det kanske inte ser ut så, men jag har tagit tid på de här två. Och ja. Det är sånt. Alltså, låt säga att den här har gått lika snabbt som en stege. Det är ändå så mycket mer satisfying som det kom upp på, så det har ändå varit värt. Men ja, bara så där är vi uppe. 176 block. Jajamän. Men vi ska inte vara nere i grotten och gräva idag. Utan jag hade en liten annan tanke. Faktiskt, eller en ganska mycket annan tanke. Här borta. Så har vi såna här fräcka berg. Om ni sett avsnittet när jag och Jappo utforskar området så vet ni att det var fräcka berg. Oh, what the fuck. Minecraft-molnen gör någonting shady med shaders. Men alltså, kolla de här bergen. Om vi skiter i att det är moln som glitchar här. Det är jävligt coola berg. Och det har varit kul att bygga liksom ett alpkvarter här. Under bergen. Så har man det som sin utsikt. Och så har man liksom ett alpkvarter här. Och så skulle man kunna fixa till bergen och så här. För det där ser lite konstigt ut. Man kanske kan göra liksom högalpin grej här. Med linbana upp och så här. Ja, ni fattar. Det finns mycket potential för att göra något coolt här. Och ja. Jag säger som Emils syster Ida. Du ska inte tro att det blir en alpstad ifall inte någon sätter fart. Så nu är det dags att sätta fart. Och ja. Här är ju svårt att bygga en alpstad om det är så jävla så skog. Så jag tänker att det första vi måste göra är att skogsskövla lite. Eller mycket. Så ja. Det är ett projekt bara det liksom. Men ja. Vi börjar hugga ner här. Och jag kan ju också säga det här va. Förstås kommer jag inte kunna bygga ett helt alpkvarter snyggt på egen hand. Så jag vädjar alla Lekanis-spelare som känner sig sugna på att hjälpa till att komma hit och bygga något. Eller hjälpa till att hugga ner träd eller något. Vi får se hur mycket som är gjort när videon publiceras. Men om ni ser videon och vill bygga något så är ni varmt välkomna att dra hit och bygga något. Men det här är ju kanske inte jättebra content. Däremot hade det varit jävligt nice content i en timelapse. Så, roll it! All right. Så igår så spenderade jag ungefär 2 timmar med att hugga träd här. Och nu har vi en liten yta med fin utsikt över fjälllandskapen. Så under mitt grävande så fick jag 2 stycken dubbelkistor dark oak och sen lite annat bös. Så ja, det blev en del trä. Nu har vi massa dark oak. Jag vet inte riktigt. Det kanske går att använda till alphus. Det kanske är snyggt. Jag brukar tänka spruce som alphus. Men man kanske kan använda dark oak. Jag gillar färgen på gräset här. Jag har aldrig tänkt på vilken färg det är på gräset på de här. För man brukar alltid springa på löven när man passerar sådana här skogar. Och man brukar aldrig spendera tid i de här skogarna. Men med den här lite mörkgröna. Är inte det också lite alpikt liksom? I don't know. Nästa grej man skulle kunna göra
Det är ju att den här ligger jävligt långt bort från resten. Vi flög ju här ganska nyligen, men här är närmsta huset. Som är mitt hus. Och så sen är centrum här nere. Eller centrum och centrum, men det där är där nere. Så för att förbinda den här så hade man ju velat bygga en väg mellan dem. Och jag tänker att man kan typ använda samma typ av väg som här. Alltså att göra en gångväg dit är ju egentligen efterblivet. Egentligen borde jag göra en railroad. Det är kanske det jag ska göra. Och då genom berget här. För ni ser, detta berget går ju upp här. Oh, det hade varit ganska ballt att göra en railroad genom detta berget. Och frågan är, vill jag hugga ut någonting med yxa och göra en rak gång? Eller vill jag göra det med TNT? Jag är typ mer inne på TNT. För att få den här lite liksom skaftgrävna gången-känslan. Så man skulle kunna tänka sig att den här vägen branchar här, går bort hit som en vanlig gångväg. Och så här någonstans, kanske, hur ser det ut här? Ja, men här liksom, så börjar en tunnelbana. Jag tror att det kan bli jävligt ballt. Så vi kan ju börja med att typ ta bort några träd bort till den andra vägen här. Så har vi någonstans att göra en första gång. Så då kan man gå här och så, ja. Jag kommer behöva fixa en del TNT. All right. Undrar hur mycket gunpowder vi har här. Jag tror att vi har tillräckligt. Och han går upp en bit. Jo då. Jo då. All right. Det där är en del TNT. Borde räcka. Då sticker vi tillbaka. All right. Så, jag har en liten tanke på hur jag vill göra detta. Och det är att varje gång jag smäller TNT så sätter jag två så och sen facklar i mitten. Och så fortsätter man så helt enkelt. En bit in. Kanske inte så långt in. Så långt in kanske. Kolla, det blir ganska ballt, eller hur? Ja, det här tror jag på, alltså. Så, vad hade varit mer passande än att ha de här? En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio borde vi kunna ha emellan. Kanske sju emellan, eller åtta emellan. I så fall kommer den hamna där också. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. Ja, men titta! Det här ser ju asballt ut. All right! Another timelapse antar jag. För det här kommer ju ta ett tag. Och det vill ni inte kolla på. Och vi gör så här. Timelapsen börjar precis när de här smälts. Det blir coolt.
All right, all right. Det här börjar bli ganska cool tycker jag. Det blev precis som jag hade hoppats i alla fall. Så kan man ju säga. Men här framme så kör vi in i en stor grotta. Och här blir ju det lite annorlunda från vad det var runt omkring då. Jag tänker att först kan vi lysa upp den här grottan. Så den inte är för zombie-infested. Så någonting. Jag tänker, man vill inte ha den här helt upplyst ändå. Utan det är mest bara för att det inte ska vara helt jävla zombifierat. Men så här är ganska lagom tycker jag. Och då ska vi göra den här railroaden här på något sätt. Och då har jag en tanke. Att varje ställe där det är en sån här har man en pinne ner. Så nästa blir här. Ja, här är ett litet ställe jag glömde lysa upp, ser jag. Sådär. Och då kan vi göra så här egentligen. Vi vet ju att det är 8 mellan varje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så bygger vi upp en pelare här. Och så hoppas vi att jag kan göra trickshotet. Nej! Okej, men det kan vi fixa när vi kommer upp dit. Okej. Jajamän. Nice. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Då är det upp här. Då tar vi bort dem först. Jajamän. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Då tar vi bort den. Ja, här var det slut. Okej, okay, men då kan... Det där funkar liksom. Vi kan ha en sån där också. Eller? Det kanske make mer sense att inte ha det. Så, det make faktiskt mer sense. Och så ska vi fixa den där också. Som vi gör genom att bara sätta en sån där och hugga den. Okej, okay, så nu går vi över till kanterna här. Jag tänker att vi har dark oak planks. För då gör vi så här att vi tar de här stairsen. Det var inte många jag hade. Så. Så ska vi ha stairs där. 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 Och. Där till exempel. Är det nice? Jag tror det är nice. Oj, så var det stairs där också. Så ni är med på vad jag tänker. Och sen tänker jag dessutom att man tar de här stairsen och sätter som en nästa rad. Nice, det räckte. Med ganska liten marginal. Det gillar vi. Och nu så gör vi lite staket. Men kanske spruce. Ja, jag tror om vi drar tillbaka nu. Så börjar vi där. Med dark logs. Och sen spruce staket emellan dem. Vad irriterande att det inte går att synka och sådär. Okej. Okay. Är inte det en ganska ballbro eller? Ska se hur den ser ut om man kommer... Här kommer jag aldrig ifrån. Men så där ser det ut då. Det ser liksom ut som en gruvgrävarbro, eller hur? Jag gillar det här alltså.
Och cool pelare de har där också. Wow. Men okej. Okay. Och sen mynnar den ut här framme. För grottan tog slut. Men vi är inte riktigt framme där den ska vara. Och jävlar. Här har vi ett hål, ja. Jag tänker att vad som får ända här är att den går uppåt sakta. Till 90. Och så sen dras den ut hit. Då ska vi ha någonting värdelöst. Det kanske får bli sten. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Och om ni tänker, nu tänker ni kanske att varför 3, inte 2 är det än. För att den här har en symmetri, eller en sån här upprepningssymmetri efter var nionde. Den här sitter ju här och sen kommer 8 tomma och så kommer den igen. Så om vi gör så här så kommer nästa fackla alltid hamna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, där. Så den kommer alltid vara på samma ställe. Och så här, det är lite nice. Ja men kom igen. Dit ska vi kunna komma utan några jävla parkour moves. 1, 2, 3. Och så här är vi på 90 igen. Så då kan vi egentligen bara köra den här på 90 nu. Vilken cool ravin den går över alltså. Jag funderar på om vi ska bara ha den på 90. Eller om man vill ha den på typ 100. Och så sen när den kommer fram så är det en station som är liksom en bit upp. Men jag tror att 90 funkar. All right. Så nu kommer det egentligen bara vara att den här sitter två sådana här upp. På samma ställe. Jag ska bara dubbelkolla det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja. Och nästa kommer sitta 2 upp. Eller 3 upp. Och så 3 upp. Och så 3 upp. Gör gött. Sen får vi börja räkna igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och sen får vi väl bara gräva fram den hit. Undrar om vi gör det med TNT också. Jag har väldigt mycket TNT över. Jag överskattar det där lite. Typ den här trädet måste gå. Och det här, de tre svamparna. Men ja, rensa skog vet vi hur man gör vid det här laget. Okej. Det här blev ganska bra alltså. Jag gillar det. Alltså jag har aldrig tänkt på liksom att använda TNT för att få det att se uppsprängt ut liksom. Men det funkar fan. Det ser jättebra ut tycker jag. Det här. Det ser liksom ja men ja jag gillar det. Jag gillar det. Sen den här bron jag gjorde här tyckte jag också blev väldigt trevlig. Även om den är simpel. Så ja, jag gillar den. Ni kan också se här. När den går ner så är trapporna lite coolt skruvade. Så att det ser lite mer mjukt ut i nedgången. Och ja, då är det dags att fixa räls. För det vill vi ha också. Annars tappar vi lite poängen med det här. Så ja, jag får väl gå och skaffa mig räls. Och jag har inga fyrverkerier kvar. Så jag får springa tillbaka till mitt hus. Nu drar vi ner hit. Och så får vi tänka här, högertrafik. Så den här kommer gå framåt. Helt enkelt. Kanske att den börjar så där. Lite. Och här har vi typ. En sån. Det där ser bra ut.
Och sen då? Härifrån kör vi väl 32 som vanligt. Eller snarare så här. Här har vi en till booster. Då får den också vara där. I don't know. För de här ska ju kunna poweras även borta. Alltså det där ser så jävla fult ut. Jag har en tanke på hur man skulle kunna göra detta. Om vi kan ta tag i lite cobblestone. Och det kan vi. Och så får vi nog passa på att sova när vi ändå är här. Så med cobblestone och även pinnar. Kan vi göra levers. Och för att få detta symmetriskt så har vi en som är aktiv och en åt det hållet. Så de kollar mot, så blir det som att de är fina mot facklan. Okej, okay. Så därifrån kör vi 64 stycken. Jag tror att det kan räcka faktiskt. Kanske värt att prova se att vi har topphastighet hela vägen när vi har 64. För jag har haft så här långt emellan boostrarna. Så när jag är här så kan vi kolla på speed. 8 meter per sekund. Ja men kolla. Vi är 8 meter per sekund hela vägen. Suveränt. Okej. Okay. All right. Ska jag sova tänker jag. Och när vi ändå är här så tänker jag ta tag i två sådana. Så kan vi göra en skylt. Nu är fan hela rälsen här klar. Så det är ju suveränt. Och den går bort i fjärran. Åh jävlar, här är ju en ringmästare. Frodo. Och här tänker jag att vi sätter en skylt. Oj, jag har engelsk tangentbordslayout. Så, välkommen till... Och vad ska vi då kalla detta? Vad är en typiskt alport? Jag tänker att den får heta någonting på tyska nästan. Eller liksom någonting som jag hittar på tyska mer, tänker jag då, förstås. Åh nej, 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 nej! Så vad finns det för tyska stadsnamn? De kallar saker ibland för berg. Som Nürnberg. Så vad vill vi kalla detta stället? Det är ju berg här. Så det känns ju rimligare att kalla det någonting som är berg eller stein. Okej, klippa. Här kommer den. Välkommen till Bad Klippfendorf. Bad Klippfendorf. Där har vi det. Den tyska staden. Men till videon så är jag inte välkommen.
Utan jag säger välkommen åter. Eller som jag brukar säga, prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då!